You speak English, who's back? You speak English? You speak English. Why did you come in? We will not treat you as you treat us. Why did you come in? We will not kill you. Jag är tillbaka här nu för att delta i den sista pushen och den sista fighten, den sista striden mot IS, som islamiska staten, som pågår just nu i... Några dagar sedan så tog vi fast en uzbekisk krigare och en fransk tunisisk krigare. Where are you from? Tunis. Tunis? You are from Tunis. What are you doing here? Huh? You are from Tunis. What are you doing here? S'il vous plaît, français. Huh? Ah ouais, s'il vous plaît, français. Det har varit jävligt tufft för att fronten har varit väldigt annorlunda till vad jag trodde den skulle vara. Jag trodde att frontlinjen har börjat röra sig och vi skulle in mot staden, men det var inte så, för att IS har gjort väldigt hårt motstånd. Så några av de här fienderna vi mött, de hade tydligen 100% varit här ett bra tag. För att sådana som de kommer inte i slutet av kriget, de har varit här länge. Den tunisiska krigaren, självklart hans arabiska var bra för att han är tunisier, men den uzbekiska mannen, han kunde engelska och hans arabiska var flytande och väldigt fin. You speak English, uzbek? You speak English? You speak English? Why did you come in? We will not treat you as you treat us. Why did you come in? We will not kill you. Come on. Nobody will kill you or hit you. Come on. Nobody will kill you, nobody will hit you. Come on. Säg till alla fall. You understand? Säg, hur länge du har varit här? How long you been here in Syria? No problem. Nobody will hit you, nobody will kill you. My brother, look at me. Nobody will hit you, nobody will kill you, I promise you. You will go to jail, nothing more. How long you been here? How long have you been here? How long have you been in Syria? Speak to me. It's better you speak to me, I can help you. How long have you been here? American? No, I'm more American. Do I look like him? De är väldigt hardcore. De vet vad de vill. Alla fångar de tar, de vill byta dem. Förhandla mer eller mindre om medicin, vapen eller pengar. Jag vet inte om de har en tunnel eller en korridor som man säger som de kan rymma igenom oss, genom Irak eller mot regimens sida, men jag tror inte det. Så de är väldigt desperata och de är väldigt medvetna och envetna, om man säger så, om vad som pågår och vad de vill. Men jag menar, det är vi också. Det är därför jag är här, det är därför jag och mina vänner vi är här. Och det är därför vi har varit och stridit emot IS i så många år. För att hindra dem att blanda sig och mixa sig med de civila samt åka tillbaka till deras respektive länder. Även om vi vill att vissa länder ska ta ansvar för deras medborgare, så ska jag vara helt ärlig, så vill jag inte att de åker tillbaka till Sverige. Jag vill hellre att de dör här. Då slipper vi ta hand om dem i Sverige, för vi vet i Sverige att lagarna är väldigt svaga när det gäller sånt, eftersom att vi har inte haft så mycket, eller inte har haft terrorismen på den här nivån och medborgare som åker ner till krigsdrabbade länder och joinar jihadister eller islamister eller som mig själv till exempel. Så jag menar, det är good versus bad, men egentligen så there is no good guys in this war. Det är bara folk som tar order och folk som krigar, och de som får lida är de civila, tyvärr.